Ulf Brunnberg skulle hellre skära bollarna av sig än rösta på FI. Det säger han i intervju med Nemo Hedén i podcasten Nemo möter en vän. Den frispråkiga skådespelaren som är känd som Vanheden från Jönssonligan-filmerna vill inte kalla sig feminist. Tidigare har han i intervju med Slits vänt sig mot kvinnor som jobbar inom brandkåren och kriminalvården, och han har uttryckt en önskan om att starta en egen tv-kanal endast för män. Och han tycker inte att det finns något behov av ett feministiskt parti. I podcasten säger han det då han under sin livstid inte varit med om att män respekterar kvinnor mindre än sitt eget kön.